Gryddpeppar, jag har aldrig haft det förr. Men jag har börjat nu. Ja, men det är inte varför man har det med. Det håller ju ihop bättre. Mm. Var det ingen biff på? Ingen biff. Oh, wow. Har du den? Ja. Har du den? Nej. Vart du med? Nej, ja. Du behöver inte äta upp om du orkar. Jag ska visa dig så här. Hur det ser ut. Jag orkar. Ja. Immediately. Smaka på potatisen då för att känna. Den är god. Den var jättegod tycker jag. Mm.